Klart. Ett. Två. Kör. Mellan hästar 4 Mojerka. Där invändigt har vi 1 Äggen Elda. Ner där bakom 5 Skoglienta, där invändigt finns även 2 Eldmigel och 3 Zappa RB. 1 Äggenelda leder med 4 Mojerka på utsidan, där invändigt 2 Eldmi, 5 Skoglienta. Via 3 11 Granli Nikolai. Just nu som 5:e 8 Stumneblick, uppe som 6:e nummer 11 Granli Nikolai. Diskvalificerad häst nummer 3, Zappa RB, Peter Rådefors. Ledande 1 Äggenelda travade 500 meter på 31,2. Leder med 4 Mojerka på utsidan. 2 Eldmi finns i rygg på ledaren, 3 Dinner, 5 Skoglienta där som 2 i andra spår nummer 8 Stumneblick. Tredje ytter nu för 11 Granli Nikolaj, vi har en liten lucka till 7 Raggmunken som sitter som 4 i andra spår, har på sin insida 6 Lappfaxen. 50 ytter 12 Rocknram, där invändigt 9 Eldedagas. Men täten den har 1 Äggen Elda, 4 Mojerka på utsidan. 1000 meter har vi travat på 31,0. Via tredje då nummer 8 Stumneblick. Ett Äggenelda leder, får nu 8 Stumneblick på utsidan. Där bakom 2 Eldmi, 4 Mojerka. Ut ett spår då även 11 Granli Nikolaj. Har i sin rygg 7 Raggmunken. 800 meter återstår till mål, där 1 Äggenelda leder. 8 Stumneblick på utsidan. I rygg på ledaren 2 Eldmi. Ut som 2 i andra spår nummer 5 Skoglienta. Där i spåren ser vi 11 Granli Nikolaj, 7 Raggmunken. Vi har dem här med ett drygt halvvarv till mål. 1 Äggenelda alltjämt i täten. Där utvändigt 8 Stumneblick. Fortsatt i tredje nummer 11 Granli Nikolaj. En bit ner galopp 7 Raggmunken. Tre hästar i bredd här i utgången av den sista svängen. 300 meter återstår. Litet övertag i andra just nu för 8 Stumneblick. 8 Stumneblick, längden till utvändig 11 Granli Nikolaj, där invändigt 1 Äggenelda. Men det är 8 Stumneblick, men halva längden till utvändig 11 Granli Nikolaj. 8 Stumneblick, knappt före 11 Granli Nikolaj, som försöker att gå i närkamp, men det är längdens försprång för 8 Stumneblick.